Hejsan allihopa! Välkomna till SLU:s halvtimme om Lär dig mer om utmaningar och beredskap. Hej! Jag heter Sebastian Remvig. Jag jobbar på Kompetenscentrum Företagsledning på Alnarp då på SLU. Och jag ska prata lite grann om prisutvecklingen på insatsvaror och avsaluvaror i lantbruket och hur de har förändrats det senaste året. Det här utmynnade i en rapport som jag och en kollega skrev i våras. Den publicerades ungefär kring midsommar. På grund av att det fanns ett stort behov av att se till att ha ett kunskapsunderlag kring de här prisökningarna som var liksom opartiskt och som vi kunde använda i kommunikation generellt. Och som ni vet så började de här prisökningarna redan under hösten 2021. Men det blev ju extra aktuellt i och med Rysslands invasion av Ukraina. Det jag kommer att presentera för er idag är att vi har uppdaterat de här siffrorna så att vi har med samtliga månader från januari i år till juli i år. Och om man börjar titta med vad som hände på gårdarna i mars när vi gjorde originalrapporten så ser vi egentligen att samtliga animalieproduktioner var drabbade av de här prisökningarna. Man hade inte fått igenom det till avsalupriset och till konsumenten. Även om väldigt många av priserna hade börjat gå upp även för avsaluvarorna. Och tittar vi då vidare vad har hänt med kostnaderna. Så kan vi ju titta här då har vi mars när vi gjorde rapporten. Och för de allra flesta så har priserna hållit sig ganska stabila. Den som märks ut tydligt det är gödningsmedel som har gått ner något. Men det har börjat gå upp lite på slutet här. El har också fortsatt gå upp. Det här är siffror från Jordbruksverkets statistik som släpps varje månad. Och vad har hänt med intäkterna sen vi gjorde den här rapporten? Att vi kan se på växtodlingssidan så har priserna gått ner. Man får sämre betalt idag än man fick i mars. Precis i mars var ju efter krigsutbrottet så det är kanske inte så konstigt. Nu har marknaden hunnit lugna ner sig lite grann. Priserna är fortfarande klart högre än vad de var under 2021. Och tittar vi på animalieprodukter så ser vi en generellt rätt stor ökning oavsett om det är mjölk, slaktgris eller ungnötsslakt som vi tittar på. Nu ser ni förhoppningsvis åtminstone åt vilket håll de olika linjerna rör sig även om vi inte går in på de exakta priserna. Tittar vi på livdjuren så tog det en ganska rejält kliv neråt precis i början då i mars när vi gjorde första undersökningen både på livkalv och på smågris, men de priserna har återhämtat sig och börjat öka igen också. Och då kan vi ju undra vad har hänt? Tittar vi på den allra senaste statistiken som är den för juli, augusti har faktiskt hunnit komma, men det var efter jag var tvungen att skicka in den här presentationen. Så ser vi att det som faktiskt har hänt är att växtodlingen har fått rejält mycket tuffare och smågrisarna har det fortfarande väldigt tufft. Men och som ni ser då så ögonblicksbilder på det här viset är ju väldigt svåra att följa upp. Så tittar man på årets första 7 månader och ta ett genomsnitt av det, då får vi en bättre bild av hur året 2022 ser ut när det gäller ökade kostnader men även ökade intäkter. Och jag ska säga att det här är utan de krisstöd som har beslutats, så det ska man också hålla ett öga på. Det fattas fortfarande lite pengar i den mesta av animalieproduktionen.
Men ganska mycket mindre än precis när vi tittade på det i mars. För mjölk, 2 öre saknas det per kilo mjölk. Inte speciellt mycket egentligen att tänka på. Nötkött har det faktiskt bättre än vad de hade det 2021. Jag ska säga, den här nötköttsgården är en gård helt utan dikor. Så de köper bara tjurkalvar och föder upp till slakt. Så vi har koll på det. Växtodlingsgården står fortfarande som vinnare så att säga när vi tittar över det här första halvåret 2022. Tittar vi noga också på lite av de saker som har hänt så ser vi att det är gödningskostnader och foderkostnader som sticker ut och där de stora ökningarna har skett. Vi tog även med elkostnader och dieselkostnader som ju har gått upp. Det är ingen som ifrågasätter. Men i betydligt mycket mindre utsträckning än vad foder- och gödningskostnader har gått upp. Och frågan är ju då, vad kan vi lära oss av det här? Jo, att marknaderna har varit ganska snabba. Där är en fördröjning innan priserna kommer ikapp på animalieproduktionen när foderpriser och gödningspriser går upp. Men ganska snabbt, inom ett halvår, så är vi ikapp. Och då kan man ju ifrågasätta, nu ser jag här ett helt gäng från LRF, var ni lite för heta på gröten att ropa kris? Är i alla fall en fråga som är rimlig att ställa givet de resultat vi ser på de här typgårdarna nu som vi har räknat på. Och som jag sa innan, foder och gödning är det som sticker ut när det gäller ökade kostnader. Det är där vi har de stora förändringarna. Men nu ska vi också tänka på att det jag har pratat om nu är lönsamhetskalkylen. Vad har hänt med den? En väldigt stor del i den här problematiken vi har haft med ökade kostnader är att det som kallas för rörelsekapital har ökat kraftigt. Vad det betyder är att vi binder mer pengar i produktionen innan vi får betalt för den. Och på flera av de här gårdarna när vi har räknat så kan man se att mängden pengar vi behövde för att driva verksamheten har ökat med kanske 1 miljon. Och där tror jag att vi har en stor del av den problematik vi har sett, att man har behövt få tag på de här pengarna, man har inte haft dem i kassan och det har skapat bekymmer i verksamheten. Det var vad jag tänkte berätta för er idag. Vill ni ställa några frågor eller titta närmare på den här statistiken så är ni varmt välkomna att prata med mig borta i SLU:s monter. Tack så mycket. Vi håller oss till. Ja. Okej. Nästa man på tur, Peter Lundqvist heter jag och jobbar också på SLU i Alnarp. Och jag ska berätta lite grann från ett projekt som vi har drivit som heter Kritik, kriminalitet och hot på svensk, mot svensk djurproduktion ur ett lantbruksföretagarperspektiv. Och det här projektet har vi drivit tillsammans med KTH i Stockholm och vi har också haft då med oss LRF som ett stort och viktigt stöd i det här projektet. Finansieringen är från Stiftelsen Lantbruksforskningen och från SLO-fonden som är viktigt med finansiering. Och det vi har fixat här är att vi har haft med branschen i en referensgrupp. Vi har ju haft intervjuer med olika som har drabbats av olika saker, utformat en enkät. Och vi har så att säga fått in svar från närmare 4000 lantbrukare med djurproduktion, alla de typer av djurproduktion, och som vi då har analyserat och redovisat i olika publikationer. Och det vi har tittat på det är så att säga hur lantbrukarna som djurproduktion, hur de upplever inspekterande myndigheter, djurrättsrelaterad brottslighet, det kan vara då aktivister av olika slag, men också hur man upplever den allmänna debatten i media, alla beskyllningar som man upplever i om köttätande, klimat, veganism och allt vad det är.
Men också det finns de som drabbas av stölder av djur, stölder och sabotage av annat. Men också vilket stöd man upplever att man har från samhället, organisationer, polisen och vad man gör själv för brottsförebyggande åtgärder. Och det vi har en väldigt massa information om detta. Och det som förvånande är ju att det är vanligast med olika typer av stölder som man drabbas av på landsbygden. Men också förhållandevis många ändå har drabbats på olika slag av olagligt intrång på gården eller anläggningen. Det kan också vara andra former av trakasserier som man har problem med som djurproducent. Allmänhetens dåliga förståelse för hur man ska bete sig när man är ute och går och vandrar och passerar där man har djur och liknande. Så det är en lång rad olika typer av händelser som vi har med i vår statistik som vi har fått in från de här lantbrukarna. Vi har också ett problem, det är ju att man inte rapporterar. I vår studie kunde vi se att 65% av alla de här incidenterna som man kan bedöma som brottsliga av de här, de hade man inte rapporterat till polisen. Och då säger man ju då också att de säger, tror inte att det kan leda till någon åtgärd. Man tycker inte det är tillräckligt allvarligt och liknande. Och en del är till och med rädda för repressalier och såna här saker. Och man har också sett att 80% av de som blev anmälda lades ner, de fall som rapporterades till polis. Så man känner att det är inte stor vits. Men när det gäller det här med aktivism så kan vi se här att under att det var 17% som hade erfarenhet och hade blivit drabbade själva. Men om vi frågar på sin nätverk så var det 42% som kände någon som hade drabbats av djurrättsaktivism på något sätt. Vilket känner att då känner man en närhet till den här problematiken och kan känna sig jobbigt. De som drabbades mest, det var de som hade större verksamhet, anställda, aktiva på internet och mink, gris, fisk och matfågel var de som drabbades mest. Och och även kanin var drabbade. Och vad leder detta till? Jo, det leder till olika former av reaktioner och upplevelser från djurägarna. Man kan stå, många blir förbannade helt enkelt, med ilskna, man blir bekymrad. Många blir rädda, upplever en rädsla. Speciellt yngre företagare kan känna en rädsla. Man får en minskad tillit till sin omgivning. Om det kommer okända personer så litar man inte på dem längre. Man är rädd för smitta. Ekonomin påverkas negativt. Det kanske inte gör att jag är lika attraktiv som arbetsgivare längre. Och familjens livskvalitet kan också drabbas negativt. Även barnen var det många som vittnade om som mådde väldigt dåligt av när företaget, familjen drabbas av detta. Sen finns det också då specifika händelser som kan vara jobbiga. Till exempel att man blir förstulet djur. Och det kan vi se att oftast närheten till storstäder var det vanligare att man fick djur stulna och till och med att det kunde bli slaktade på plats. Och det var vanligast att det var får och lamm som man, de som var producenter som blev drabbade av detta. Och ungefär 25% hade anmälts till polisen. När det gäller då till exempel allmänna debatten i media och så upplevde de att deras företagande påverkades negativt och man börjar bli mer anonym i sitt företagande när man har djurproduktion. Man kanske plockar ner skylten att man har en djurproduktion. Man har inte längre djuren synliga utifrån vägen om det är betesdjur. Man kanske stänger ner sin hemsida där man har tidigare informerat om verksamheten på gården. Man tappar stoltheten och känner sig mer negativ. Men det finns naturligtvis också de som knyter näven och säger jäklar i mig, nu ska vi fixa detta. Så det finns ju alltid de som får ny energi av motgångar också. Sen så frågade vi också om detta med djurskyddsinspektion. Det är ju en annan form av granskning ifrån, som kan påverka en som djurproducent och det är ju inte något som har med kriminalitet att göra, men det är ju ändå så att säga någonting som man oroar sig för och tycker är jobbigt.
Och det är ungefär hälften ungefär positiva och negativ till att ha djurskyddsinspektion. Och naturligtvis inser man att det är viktigt att det, verksamheten blir inspekterad för en kvalitetsfråga. Men man upplever sig att man inte alltid blir rättvist behandlade eller att bemötandet från myndigheten är respektfullt. Utan man upplever att det ibland kommer ut inspektörer som har annan agenda eller som inte tårar bakom öronen och inte vet vad de pratar om. Har ingen erfarenhet av att inspektera det djurslaget de är därför. Så det finns otroligt många. Vi har 1300 långa kommentarer om djurskyddstillsyn. Så det är en fråga som vållade otroligt många reaktioner från de som besvarade vår studie. Och sen så när det gäller stödet från samhället så ser man ju då till exempel att polisen, man upplever att polisen finns inte i närheten och man kan inte lita på att de kommer när man behöver dem. Och de känner att man inte prioriterar på landsbygden och man känner helt enkelt att den otryggheten blir värre eftersom man inte har polisen. Och naturligtvis så har vi har också kommit med en lång rad åtgärdsförslag och vi har också varit och presenterat projektet i riksdagen och vi har varit mycket i media och på olika sätt samtalat med politiker och olika organisationer och har också haft med Brottsförebyggande rådet i vårt projekt. Och det finns naturligtvis också ett ökat intresse från polisen att vara mer aktiva på landsbygden. Så att vi tror ändå att det här kommer att leda till mer möjligheter och förbättringar framöver så att djurproducenter kan känna sig mer trygga och stolta över sin verksamhet framöver. Och det var väl i princip denna sista bilden. Så jag bara säga ett stort tack. För vi hade också otroligt bra stöd från alla organisationer som representerade de olika djurslagen. Så var man otroligt engagerad i det här projektet och stöttade oss och var med och hjälpte till att få deras medlemmar att besvara enkäten. Och naturligtvis största tacket till alla de djurproducenter som engagerar sig. Så jag nöjer mig att tacka med detta och är det någon som har mer frågor eller vill ta del av hur man kan få tag på rapport och annan publicering kring det kan prata med mig borta i montern efteråt. Så tack så mycket. Vad bra. Jag heter Bengt-Ove Rustas, jobbar vid institutionen för husdjurens utfodring och vård vid SLU. Jag ska prata lite om vass. Det här är ett vassstrå, fast det är lite avhugget då. Det är ganska kort. Det finns längre vassstrån där borta om ingen vet hur vass ser ut. Jag jobbar med foder och utfodring av djur. Och då jobbar mycket med grovfoder. Och ser man grovfoder och ser man ensilage till folk i gemen, då ser de bara ut som frågetecken. Men ser man vass, då blir alla intresserade. Så det är jättekul att jobba med vass. Vi har en del projekt på vass, med vass på gång på SLU nu. Och man kan gå in och titta på hemsidan om man är mer intresserad. Eller prata med mig i montern efteråt. Men det vi funderar över här, kan vi genom att utfodra vass till djuren, kan vi rädda Östersjön då? Ja, det tror vi. Eller vi kanske inte kan rädda Östersjön, vi kan hjälpa Östersjön. Och som ni vet så vass är ju den dominerande vegetationen i sjöar och vattendrag i Sverige. Det är väldigt vass är ganska aggressivt och växer bra. Det finns vass på man säger mellan 100 000 och 200 000 hektar i olika på olika ställen, men det är väldigt fragmenterat naturligtvis. Vass har ju en viktig roll i ekosystemet. Det är liksom en plats för lek och skydd av fisk, småfisk. Och det är ett ställe där fåglar också kan häcka och skydda, gömma sig. Va? Men om vassbestånden växer, och det har de gjort på senare år på grund av att vi får ut mer växtnäring ut i vattnen. Då kan det bli dominerande och vi tappar biologisk mångfald. Och det kan också vara negativt för de akvatiska ekosystemen här. Att det blir för täta bestånd och rovfiskar har svårt att komma in och så vidare. Vassen har ju den egenskapen att när det växer så binder den näring från vattnet. Så den fångar ju upp näring från vattnet då, va? Och det är positivt. För då, om vi tar upp vassen så tar vi också upp näring och det är bra. Sen är det här med utfodring. Va? Och
vet ju det att vass har vi använt, det har använts traditionellt i lantbruket och vid krisbristsituationer. 2018 då skördades det en hel del vass för foder. Så genom att skörda vass då tänker vi att vi kan förbättra de här akvatiska ekosystemen, skapa bättre förutsättningar för fisk bland annat. Och vi kan bidra till foderförsörjning då, till exempel i bristsituationer. Vi kan tänka också att vass är som ett functional food för djur som inte behöver så mycket energi. Till exempel hobbyhästar som inte rör sig så mycket, dikor som inte behöver växa. Och här då, det kan vara ett sätt att vi återför näring. Förlorad näring tar vi tillbaks till odlingssystemet. Mycket av det här med växtnäring då, det handlar om att vi ska minska utflödet. Men här tänker jag att vi kan även skopa hem det igen då. Och hur är vassen då som fodergröda? Ja, om vi ska ensilera vass, då måste man tänka på att det är lite socker. Och där vi har sett så är det också lite låg koncentration av laktobaciller. Och det innebär ju det att det kan vara svårt att få till ett bra ensilage. Så tillsatsmedel förbättrar ju ensileringsprocessen. Och vi har använt då sådana här bakteriepreparat. Det har räckt ganska bra faktiskt. Det går att använda andra syrabaserade preparat också, men bakteriepreparat räcker. När det gäller foder då, så är det ett högt fiberinnehåll och innebär att konsumtionen är svårt att äta. Så att djuren kan inte konsumera så mycket. Och smältbarheten är låg så att energivärdet är lågt. Och energin kan vara från halm upp till som ett sent skördat vallfoder då. Proteininnehållet kan vara väldigt varierande och det beror mycket på var det växer. Växer den i sjö där det är mycket utflöde av kväve, då blir det högt kväveinnehåll. Så det kan vara upp till 200 gram råprotein, alltså som ett riktigt bra vallfoder. Det kan vara ner till 50 också, under 50. Så att vass som enda foder då, det har potential att ges till djurkategorier som inte är så krävande. Vi har ett antal vassprojekt på gång vid SLU. Om ni kommer bort till montern så ska jag berätta mer om dem. Där kan ni se också hur man skördar vass. Och Fredrik som sitter här i mitten, han är vassskördare. Här ska du ha. Hej Elmia, jag heter Sigrid Agenäs och jobbar som professor i skötsel av idisslare på SLU. Och jag har nöjet och äran att leda en ny centrumbildning som är en bred samverkansplattform med 17 partners ifrån branschen och ifrån olika universitet och forskningsinstitut. Vi heter Sustainable och ska försöka ta reda på vilket sätt djur kan ingå i framtida hållbara svenska livsmedelssystem. Till viss del så har den här centrumbildningen kommit till som svar på den globala diskussionen att lösningen alltid är att ta bort djuren ur människors kost. Där vi ser att det kan vara lite knöligt att lyckas med det i Skandinavien och kanske inte alls det mest hållbara scenariot. I Sustainable så ingår det en handfull doktorander och många forskare och rådgivare och andra kunniga personer som samarbetar. Ett av projekten som vi pratar lite extra om här är det som Lotten Wahlund och Per Pets Nielsen på RISE driver om virtuella stängsel till både nöt- och idisslare. Om ni är nyfikna på Sustainable, om ni vill ha vårt nyhetsbrev, om ni vill veta mer om virtuella stängsel eller prata med mig om något annat så är ni jättevälkomna till montern. Vi delar monterplats med SLU.